välkomna till Sandvikens vänners tisdagsträff. Jag kan säga att vi hade årsmöte, ändrade stadgarna, vilket medförde att vi nu kan bli, eller rättare sagt är, en egen riktig förening med medlemsregister och medlemsavgift. Det har vi inte varit förut. Vi är nästan 100 medlemmar i Sandvikens vänner. Tidigare har det varit luddigt på många vis. Vi har haft en Facebookgrupp som kommer att leva vidare precis lika. I våra stadgar stod det: vill ni vara med i Sandvikens vänner, gå med i vår Facebookgrupp. Och så har man gjort det. Men inte förstått riktigt att man har blivit medlem i en förening när man har gått med i en Facebookgrupp. Och juridiskt och moraliskt också, det har varit lite så här, har inte känts bra. Vi vill ju gärna ha pengar från alla möjliga håll. Man söker från fonder, från ber kommunen, och då säger alla att ni måste vara en förening med medlemsregister och helst betalande medlemmar. Men det är väl alltså nu. Jag har mer eller mindre varit ett krav, åtminstone från kommunen, att vi ska vara organiserade på det sättet. Men det känns bra. Jag tycker också att med ett medlemsregister, då har man en rekryteringsbas. Vi kan titta på vårt register och tänka att man har i alla fall visat att man har ett intresse. Man tycker det här betyder någonting. Man vill gärna vara med. Så det känns bra. Jag vill göra lite reklam för nästa tisdagsträff. Den äger rum 23 april. Då framträder en kvinna som heter Marianne Gunve. Hon har skrivit en bok som heter Fina flickor. Marianne Gunve är uppväxt här i Sandviken men lämnade stan redan på 60-talet. Flyttade till Göteborg och sedan Skövde. Nu har hon skrivit en bok som handlar om hennes uppväxt här i Sandviken. Fina flickor håller på sig. Det finns ju många skildringar av Sandviken och 30-tal är det här. Men skildrat inte från det arbetarperspektiv som till exempel Bernt-Olof Andersson håller på med, utan från ett medelklassperspektiv. Det blir liksom vi och dem nere på bruket, blandar det inte med, och så blir hon kär i en arbetarpojke liksom. Det krånglar till sig från början. Boken har fått ett bra mottagande. Det är Marians första bok. En trilogi är planerad. Hon håller redan på att jobba med del 2. Nu kommer hon upp och ska prata om boken. Så då är ni välkomna. 23 april. Men ikväll är det tänkt att Gunnar Lundberg och jag ska prata lite runt gamla bilder. Och jag har haft en bild uppe här nu ett tag. Och ni undrar, vad är det där för gubbe då? Ja,
Han hette Pontus Nilsson. Bodde på Stationsgatan 18. Senare uppe granne med gamla godtemplarlokalen på Kyrkåsen. Tallbacken kallar de huset han bodde. Det unika med Pontus Nilsson, det är att han var en av de första fotograferna här i Sandviken. Han blev en duktig amatörfotograf. Han fotade sin familj, bekantskapskretsen, men även yttre miljöer. Han var bokhållare. Så bekantskapskretsen var lite inom situationstecken finare folk. Finns hans hus kvar? Det är det som står i korsningen i Kyrkogatan och Livvägen. Ja, huset finns kvar. Det här huset blev Ernsta barnkoloni. Man byggde om. Det här är taget kanske 1905. Dagens Strandbaden ligger alltså här någonstans. Här har vi Strandbaden typ. Finns det kvar? Nej, det finns inte kvar. Det är ju alltså Årsunda. In här i viken kallar vi prästens badhus. Den brant slänt upp så här. Nu är vi tillbaka på Stationsgatan 18. Och det här är Pontus fru, Anna Nilsson. Och det är början av 1900-talet. Och där är hon också, Anna Nilsson, född Krokström. Här har vi Anna, Pontus och Arne Nilsson. Det här är Arne. Det är alltså deras son. Och Berthold Krokström i stolen där. Och sonen Arne Nilsson. Ja, det är liksom Arne igen där i mitten. Och så han med sig två Torsåkerspojkar i en hemgjord eka. Ja, den är hemgjord. Ser ut att kunna sjunka när som helst. Här också Arne med hunden Fia. De är i Säljansö hage 1905. Och den här mannen heter August Forsmark. Han står på Storgatan. Vi har en bild på badhuset. Alla de här bilderna, det är ju glasplåtar alltså.
Ja. Det är alltså Pontus Nilssons. Pontus Nilssons glasplåtar. Ja. Och det här, det är faktiskt Grythyttehedes station 5 juli 1903. Men han som står där, det är alltså badmästare Solberg. Och det är Pontus Nilssons bild. Och Solberg, badmästare Oskar Solberg, han var född 1861. Kom genom konsul Fredrik Göransson på 1890-talet till Sandviken. Där han tidvis vistades under utövande av sitt egentliga yrke, massörens. Och på vilket område han besatt en högt skattad kunnighet. Han blev bofast i Sandviken 1897. Då Sandvikens badinrättning blev färdig. Och vars planläggning delvis var hans verk. Han blev nu barmästare och föreståndare för inrättningen, vilken befattning han uppehöll till 1925, då han avgick med pension och bosatte sig i sitt hemland Norge. Solberg, han var också en av Sandvikens tidningsstiftare, styrelseledamot under 14 år, en tid även som ordförande. Och det jag läste nu, det stod alltså i hans dödsruna. Han dog 19 april 1929. Den mannen är banmästare Nils Andersson, 1829-1914. Och kortet är taget 1904. Pontus Nilsson, han hade en båt som hette Kalla. Den är i Jädraån här, 1905. Här är den vid Hackholmen. Och här ser jag. Lärarinnan där, hon hette Emma Andersson. Och det är söndagsskolan 1903. Och gamla Sandvikens brukskyrka. Och det här som kommer nu är lite knepigt. Man kallar det där för ormgran. På vägen till Högbo 1908. Kan ni tala om vad en ormgran är? Ja, då finns det ormgranar, men varför ska han sitta där? Ja, det vet inte jag. Ja. Vi ska förflytta oss lite grann. Det här är alltså Pontus Nilssons farfar, Nils Andersson. Och så är det Pontus barn Arne där. Pojken. Och så är det hustru Anna. Och den här jycken Fia är ju med också. Och det här är på vägen mellan Ingalund och järnvägen. Midsommarafton 1904. Ja, här är Anna Nilsson i Säljansö hage 29 maj 1904. Och det här är tydligen Fryklunds, som jag inte vet mycket mer om än att han var väl präst, Fryklund. Och det här är Gustav Henrikssons trädgård. Ja, hela. Ja, det är alltså Storgatan 20. Helan, helan, ja.
Det är Gustav Henriksson, Olof Kråkström och bror Andersson, 1905. Och Storgatan 20 nu, det är ju den här, ja, det är ju korsningen Storgatan Solbergsvägen liksom. Det är begravningsbyrån, Röda Korset där är. Där är det. Det är en gräsklippare. Ja. Och det här är hemma hos kassör Gavell på Storgatan 1. Storgatan 1. Och här reagerar vi på att han har hunden på bordet. En annan hund. Ja, nu ska vi ut till Ingalund. Och det här är ju Pontus farfar igen, Nils Andersson. Och så är det Anna, Arne och Fia. Och det är fortfarande midsommarafton 1904. Det finns flera bilder ute där, Ingalund vid Jädraån. Ja, mycket vatten först. Ja, vet du på vilken sida av ån det här låg? Ja, det låg ju på västra sidan av ån. Sidan hetåt. Det här finns ingenting utav det här kvar. Nej. Någon sa att det finns nog, man ser att det har varit en jordkällare. Det här är Ingeborg och Gabriel Berggren med Gunn och Anna Nilsson och Arne. Och här är järnvägsbron vid Ingalund. Det är väl gamla bron då. Nu ska vi ut vid Hackholmen igen. Där är det kaffe med dopp. Och kaffe serveras på fördäck. Här har vi kallbadhuset. I bakgrunden vid Stensmolandet håller man ju på att bygga sanatoriet. Man ser kanske inte. Det är alltså Fredrikskulles sjukhem. Det byggdes ju 1905. Ja. Det ser ut att vara en byggnad. Ja, man håller på att bygga. Ja. Här är vi vid kassör Björkmans igen. Storgatan 1. Så kommer två bilder på Sandvikens första skola, Las Ollas gården på Sågbacken. 1903-1904 är det här. De flyttade ut den här från Västanbyns bykärna vid lagarskiftet omkring 1850. Men det här är ju typ 1903 eller något sånt. Så kommer en bild där vi inte vet riktigt. Möjligen Svenbo. Vad nu Svenbo är. Så är vi uppe igen vid Storgatan 20. Nygårds veranda, Henrikssons. Sen kommer flera foton. Vi vet inte vilka det är helt enkelt. Ingen vet. Möjligen att det är, ja,
1905 typ, va, men okända människor. Men här har vi Stationsgatan igen. Så mycket vet vi. Och så har vi Pontus Nilsson på verandan. Och det här var blommor han fick på 50-årsdagen 1908. Och här hans första motorbåt, Måsen, 1906. Här har vi Pontus, Anna och Arne och Bertolt Krokström igen. Och här ser vi sanatoriet. Det byggs på Stensmo, inte Storsjöns strand. Och här är vy mot järnverket, 1905. Och här är vi på skjutbanan, tidigt 1900-tal. Ja. Kaj Annebrandt har ju skrivit om Sandvikens skyttegille, som är Sandvikens äldsta idrottsförening. Bildades 7 februari 1892 efter initiativ av ingenjören, senare bruksdisponenten Tord Magnusson. Han var också en mycket aktiv ordförande fram till 1908. Sandvikens järnverk skänkte mark till skjutbanan och gav bidrag till ammunition. Första skjutbanan byggdes på Bredmossen, norr om nuvarande Gävlevägen, 1892. Målet var en järntavla som kritades mellan skotten. Så invigde man 1903 en skjutbana vid Odsbacka, där sjukhuset ligger nu. Där fanns 5 tavelställ och skyttet bedrevs på den banan upp till 600 meter. När bebyggelsen kom allt närmare tvingades skyttegillet hitta en ny plats. Den blev skjutklar 1935 och ligger i ett skogsparti mellan Gävlevägen och Järbovägen. Och de första vapnen var militära och köptes från kronans förråd. Ja, tävlingsvapen var kammarladdningsgeväret Remington modell 1867 och bakladdningsgeväret Remington 1867-89. Sen blev det Mauser repetergevär modell 96 som man använde i ett halvt sekel. Första skytteföreningen i Gästrikland bildades redan 1848. Det var Gävle skyttegilde och dess första ordförande var grosshandlare Per Murén. Den främste inom gildet blev dock kollegan konsul Göran Fredrik Göransson. Ja, det är Kaj Annebrandt. Han forskar mycket i idrott. Det här är Sandvikens majblommekommitté, kanske 1913. De två damerna, de var anställda på Ensta som majblommekommittén finansierat. Här har vi ett skogsparti med Arne Nilsson och ett till skogsparti vid Olsbacka 1904. Och två bilder har vi från Spången 1906. Från båda hållen liksom, där också. Nu är vi tillbaka på Stationsgatan. Också Stationsgatan. Och igen. Här har vi ju ett strandparti. Det är vid Gunnar Rudde. 19 juni 1904. Två bilder, den också. Här säger Bosse Hedblom säger att det är sångföreningen. Men Omar Henriksson säger att farsan är med, så det måste ju vara någon högerförening.
Här har vi alltså Tallbacken, Linnévägen 7 och tidigt 1900-tal. Det är utsikt från Villa Tallbacken. Ja, vi ser del av kyrkogården och mot järnverket med Storsjön i bakgrunden. Vi har också en bild på vaktstugan Sandviken-Gävle-Dala järnväg. Sen kommer om någon anledning till foto från Hackholmen. Det här är Petter Lindqvists stuga vid Lilldraget. Stående båten Gustav Henriksson. Och så en bild ifrån Öjaren 1904. Norr om Rökebo, öster om vägen mot Ockelbo. Lillsjön väster om vägen syns i bakgrunden. Och ett sista kort då från Stationsgatan. Ja, vad kan man säga mer om Pontus Nilsson? Det står att i Sandviks mantalslängder noteras Pontus som bokhållare från 1894. Han var en person som hade många offentliga uppdrag. Bland annat var han högbok kommunalstämmas ordförande 1914-21 och Högbo kommunalfullmäktiges ordförande 1919-22, alltså under den tid då allmän och lika rösträtt infördes. Ja, han tillhörde de tidiga amatörfotograferna i Sverige, dokumenterade bland annat familjelivet, samhällslivet, lådkameran med glasplåtar, glasnegativ. Fick även vara med på resor, bland annat till Gotland och till Dalsland, varifrån hans hustru Anna kom. Det började levereras bilder då till kommunarkivet redan på 1940-talet. Först via sonen Arne Nilsson och senare av Pontus barnbarn Ragnhild Gustafsson och Birgit Henriksson. Ja, med detta tackar jag för mig och lämnar över till Gunnar Lundberg. Tack ska ni ha.